Berättelser från de dikadiska öarna. Vorstrands gästabud. Vorstrands stad är nordöarnas nav. Det är en trygg hamn på Nordleden och ett viktigt handelsläge. En skog av master växer i viken bakom berget som skyddar staden mot vågor och vind. Det är dock en enkel och lugn stad när man väl lämnat de myllrande kajerna. Den friska havsluften gör gott och det gör även stadens många skickliga kockar. Men förutom båtarna i frihamnen och den gamla borgen finns det just inte mycket att se. Med ett undantag. Staden har en ovanlig staty på Stora torget. En köksa gjuten i brons med en musköt i handen, tonande på en pelare. Till minne av vår strand gästabud hävdar plakatet. Den är ständigt omvirad med kryddknippen och stadens kockar pysslar om den som vore den en tempelstod. Ett märkligt monument rest till ett märkvärdigt fruntimmer. Jag förde mina efterforskningar till källarkrogen Kronan och Ankaret. Där träffade jag en gammal man som kunde berätta en fantastisk historia om staden. Ni undrar över den sällsamma statyn här i staden. Ett vackert hantverk, får man säga. Fast en staty res i en köksa hör väl inte till vanligheterna. Ja, högt älskad här i staden, det är hon. Därav det ovanliga monumentet. Men så var hon ett ovanligt fruntimmer också. Vem hon var? Hon är Vorstrands befriare. Senica heter hon. Senica från Siladen. Det var hon som gjorde slut på oredan i trakten. Det var hon som gjorde ön välmående igen. Och hon fick storkockar komma hit i mängd. Nu säger man att Vorstrand är gastronomins högborg. Kulinarikernas gille har sitt högkvarter här. Kockar och isterbukar far från när och fjärran för att hälsa dess grundare och för att laga och äta gott tillsammans. Det är de som klär statyn i korvlänkar och gelanger med sprängkorn trädd på tråd när det är högtid. Det var nämligen hon som slog ihjäl alla röva först i trakten på en gång och hon som fick makten över en tid. Det fanns ingen annan och alla ville ha just henne. Man släpade henne till rådhuset och såg till att hon stannade kvar länge nog för att det skulle bli fred och frid igen. Det är därför hon står staty som vår stora hjältinna. Monument åt mäktiga krigare med starka viljor och fina titlar, det dräller av. Men en enkel köksa, det är något annat det. Så ni vill höra om Vorstrands gästabud? Det ska ni få. Håll bara stopen fyllda, så berättar jag allt från början. Det var många år sedan nu. Mycket var annorlunda här i trakten. Ett kort, men desto mer blodigt handelskrig hade rasat ut här, bland nordöarnas vågor och skär. Det blir så när kompanierna inte kan dra jämnt, och när kriget väl tagit slut så låg Vorstrands stad med omnejd i händerna på sjörövare. Det är inte ett ovanligt resultat när man håller kompanikrig. Man kontrakterar kapare, och när de inte behövs längre så försvinner de inte bara för att man drar in deras kaparbrev. Riket hade händerna fulla på annat håll och kunde inte kasta ut dem. Det fanns ingen rikslag längre, bara piratkaptener som ständigt försökte komma åt varandra och bli herre på täppan. Själva Vorstrands stad var ett någorlunda lugnt skär i oordningen, men på att tyna bort alldeles under ofridens ok. Brandskatt och bortfall hade ödelagt frihamnens finanser. Handelsmännen som hade varit med och drivit kriget tidigare vred nu sina händer när rövarna pungslog sina gamla arbetsgivare. Bland dessa pirater fanns det en som var starkast, Garm Borstgalt. Ett öknamn han fick för att han var så skäggig och fet, men som han misstog som en komplimang. Det var en man med ambitioner. Han kapade och klodde och levde rullan, men han var ändå inte nöjd. Han hade också fått öknamnet Piraternas kung. Och när han väl fått höra det så fick han för sig att han borde göra allvar av saken. Det var ju en fantasi som mestadels gjorde löja av sin innehavare när han gick omkring med guldkedjor och delade ut påhittade titlar.
Men Garnborstgalt hade både kraft och mod till att göra den till verklighet. Och ingen trodde skratta så att han hörde. Då stiger köksmästarinnan Senica från Silarn upp på scen. Hon var redan då en erkänd kockerska, om kanske en aning missförstådd. Hon var en äventyrerska, en oförvägen gastronaut, en trollkona med sleven som stav. Hon reste land och rike runt och samlade de mest otroliga recept och lagade de mest ovanliga anrättningar. Hon hade lagat soppa på sjöorm bland Nordkalottens isflak och grillat jättespindel i Orumbus kvävande djungler. Hon skrev böcker om sina många expeditioner och äventyr. Och de finns nog fortfarande i vilken välsorterad bokhandel som helst om ni söker efter dem. På senvåren så skulle det bli ambassad till Vårstrand. I brist på andra åtgärder hade en äventyrlig adelsman i huvudstaden bestämt sig för att segla hit en diplomat för att tala allvar med sjörövarna och rikets vägnar. Då behövdes det en modig kockerska och Senica läste annonsen och fick platsen på stående fot. Den unga adelsmannen och hans följe seglade alltså upp till Vårstrand och flyttade in i det nu med ganska nedgångna rådhuset. Därifrån skickade han bud till de mest prominenta rövarna att de var inbjudna på diplomatisk visit. De svarade på sitt sätt genom att slå igen fällan de hade gillrat det ögonblick de såg diplomaten segla på horisonten. De stormade rådhuset mitt i natten och tog riksambassaden till fånga. Det blev inte fråga om något motvärn och den enda skadan den kvällen var på de många dörrar som sparkades in. Senica var ökänt svårväckt och hon begrep inte att hon var i sjörövarnas våld förrän hon stormade köket och tippade den ur hängmatten. Fångarna ställdes upp i rådsalen och Borstgalt själv inspekterade dagens fångst. Senicas förkläden och hennes svampformade vita mössa avslöjade henne som köksa till kaptenens förtjusning. Om adelsmannen var en värdefull gisslan så var Senica desto mer värdefull som kokerska, tyckte rövarna. Övertygade därtill med huggare och bajonetter så tog hon på stående fot ny tjänst hos Garnborstgalt. Sjörövarna slog fångarna i järn och släpade med dem till Vårstrand i borg, den gamla fästningen som tornade över staden i dess utkant. Borgen var en trött kvarleva från en annan tid, än så många andra gamla borgar ute på öarna. Det är lättare att resa en borg än att rasera den, och när de inte behövs längre så står de och förfaller och oknytt flyttar in. Den kom dock väl till pass för Borstgalt, som inte bekymrade sig för det läckande taket eller de vittrande murkrönen, utan stolt förklarade vara hans kungaborg. Vips kastades gisslan i fängelsehålan så snart de tidigare invånarna vräks och Senica åkte raka vägen in i borgens gamla kök. De erbjöd ungefär samma komfort. Källarhålan hade förvisso en stor och ständigt brinnande brasa, men var ändå evigt kall och fuktig. Köksutrustningen bestod av en uppsättning gamla kittlar och en pump som gav en förvisso outsinlig mängd sumpigt vatten. Så gick det alltså en tid. Senica stod och slavade med att utfodra Borstgalten och hans banditer. Hon låg i ett blodigt ställningskrig med borgens många råttor. Så fräcka att de flydde först och hon slog efter dem i sleven. Hon var dock van vid hårt arbete vid svåra förhållanden. Och alla resor och äventyr hade gjort henne seg som katsuk. Det som bekom henne mest var den obeskrivligt tråkiga skaffningen. Kokt kött och kokt kål skulle de ha. Och kokt fisk att skölja ner det med. Oftast var det halvhärsket eller hårdsaltat, vilket var lika gott eftersom man inte hade något eget salt i källarhålan. Allt skulle hårdkokas och helst bankas till mos, då många av rövarna saknade tänder. Så snart en tunna eller en binge gått åt så kom rövarna genast rullande med en ny. Förslag från kokerskan föll för döva öron. De hade hela trakten att knycka från, men de höll gåmen vid sin läst och ville inte talas om några förändringar i dieten. Och genomsökte källarvalven under köket på jakt efter godbitar. Men hon fann ingenting annat än spindlar och råttor. Och det gav just ingenting eftersom rövarna vägrade ens pröva hennes utmärkta mysteriespett med rostad ättekopp. Därtill fick hon också sköta tvätten på borgen. Rövarna var lyckligtvis inte alltför nitiska i frågan om att vara hel och ren. Men likväl stod hon ständigt vid tvättbaljen. Strumpor hängde på tork på varje fri yta som inte togs upp av kött och kol. Tvättskiten och kokskiten var till förväxling lika i Villevallan, som inte allt för ovanligt att de måttade fel och hällde kol och fläsk bland strumpor och kalsonger och vice versa. När de väl hade fiskat upp plaggen igen så var det dock ingen som tycktes märka något.
Hon betraktade hur som helst som en förbättring av maten. Serika behöll modet, men att behöva stå och laga den här sorgliga parodin på mat var nästan lika förfärligt som att behöva äta den. Efter en tid ville dock Borstgalt göra allvar av kungaambitionerna. Han hade en skriftlärd i rövbandet, en ung och klen stackare som kunde stava sig igenom alfabetet och därför höll som en bildad kar och fick vara slottsfogde. Han fick läsa högt för rövarkungen och hans närmaste män, för han var mån om att lära sig om en kung ska vara. De hade fått tag på etikettböcker och finare tidningar på sina seglatser och ungsvännen fick läsa dem alla. Och på så sätt fick Borstgall smak för hovliv och den finare världen bortom sill, sjöröveri och kokt kol. Garm Borstgall fick reda på att chatterafton, den sista helgdagen i frostvinda månad, av gammal hävd är en tid för kungliga gästebud och för att sluta pakter. Det är också den tiden på året man rör om i hoven på öarna. Han hade den senaste tiden lyckats klå och lirka de andra rövbanden i trakten till att lyda honom. Och nu var det dags att slå dem samman under ett och samma tak och göra dem till ministrar och riddare och hålla hå på riktigt. Och detta års chatterafton var ett ypperligt tillfälle att göra det på. Han skickade alltså ut felstavade inbjudningar till de andra rövbanden och när det visade sig att de var otydbara skickade han härolder och bjöd in dem allesammans på gästabud i kungaborgen. Där skulle det förstås ätas och supas, men där skulle det också sluta allians och kora kung. Alla de andra rövbanden svarade ja och lovade att de skulle sluta sig till kung Garm Borstgalt och bli hans riddare. Så blev Garm Borstgalt till sist intresserad av mathållningen på slottet. Han begrep att han inte kunde bjuda på kokt kol när det skulle hållas helgdagsfest och finkalas. Han behövde en hovkock, och en sån hade han ju lyckligtvis på lager. Senica och den tilltänkte kungen fick nu tröska ut en middag som passade den stora kvällen till kokerskans förtjusning. Borstgalt lovade henne få tag i alla de ingredienser som krävdes, fast han erinrade kokerskan om att inga gifter skulle komma i närheten av borgen ifall hon lät sig frestas av några dumma idéer. Hon beviljades även handräkningstjänst bland rövarna. Senica föreslog att man skulle servera middagen på det nymodiga rusiska viset med på varandra följande rätter, snarare än att följa Borstgalls förslag att slänga allt på bordet samtidigt. Han ville bjuda sina kämpar på ett dignande festbord och tyckte inte om att se middagen stympad. Han gav något med sig när Senica lovade dyrt och heligt att den rusiska servisen var det högsta modet på kontinenten och att förmodligen alla kungar någonsin hade fört den på sina kalas. Sen följde andra praktiska problem att lösa. Till Garm Borstgalls försvar bör man påpeka att han var en rättvis herre som tog väl hand om sina mannar. De höll sig till honom av goda skäl, eftersom han alltid delade sina framgångar med dem. Han kanske försåg sig själv med det mesta och bästa, men han såg alltid till att varje man fick sin del av bytet och taffen. Han befallde att Seneca skulle ordna så att allt som serverades på hans bord också skulle serveras åt manskapet. Och Seneca lovade honom att det skulle gå att ordna. När hon var tillbaka i källarhålan log hon brett och slog glada lovar kring kitten. Hon var ivrig och lätt om hjärtat när hon satte sig för att komponera inplundringslisten. Hon hade en plan på långkok. Det gick ännu en tid och rövarna fick fatt i det mesta på listan, eller passade substitut. Det skaffades och hamstrades och gjordes om och gjordes rätt. Seneca var mycket glad att äntligen ha matvaror värda namnet igen. Den stora aftonen kom till sist och Seneca hade slitit både hårt och länge i källarhålan med att få den klar med de medel som stod till buds. När så kungens gäster börjat anlända kunde hon stiga tillbaka, torka pannan och konstatera att just den här middagen nog var hennes hittills främsta verk. Den var noga komponerad, smakfullt dekadent och framförallt rejält kryddad. Den här middagen skulle inte förfela att göra verkan. Riddarsalen gjorde sig möjligen förtjänt av beteckningen sal. Piraterna hade tätat de värsta hålen i taket med avlagda segel och de talrika spindlarna bland bjälkarna hade gjort sitt för att pynta upp för kvällen. Ett långbord hade man lyckats snickra ihop med gamla packlådor och uttjänta dörrar täckta med mer sliten segelduk.
De fina gästerna fick hålla till godo med bänkar, men den tilltänkte kungen hade rövat med sig borgmästartronen från rådhuset och placerat den vid huvudänden. I brist på narrar eller spelmän så fick några mer musikaliska rövarna stå bredvid och spela och sjunga mellan tuggorna så gott det gick. Seneca hade organiserat ett snillrikt buffésystem som man tidigare hade nyttjat när en general hade velat bjuda hela 3 legioner på gemensam supé. Några av rövarna fick servera sina kamrater på vakt ute i borgen samtidigt som härskapet, så att även vaktposterna kunde låta sig smaka av den kungliga taffen som deras herre befallt. Till att börja med serverades snittar och skaldjur. Ostron och musslor företrädelsevis serverade i pipande skal med en vidlyftig ansamling såser. Därpå följde krabba, och som seden bjöd i trakten så blev det även krabbkamp. Några kämpakrabbor hade skonats från grytorna för att strida på bordet, och sjöröven hade mycket roligt åt kämpaleken och ropade goda råd och bjöd sina skyddslingar på snittar. Borstgalt blev dock rejält nypen när han försökte freda sitt fat från segraren. Han benådade ändå de tappra kämparna och befallde att de skulle återbördas till sjön. Därpå blev det tunglimpa, en bakad blandning av inlagda tungor från svan och lärke. Borstgalt rynkade på näsan, men då Seneca åt härskapet lovordat om hur legendens kejsar Parnaklota hade slukat tungor så att det forntida riket snart låg tyst som graven, så gav han vika för sin kungliga värdighet och lät sig väl smaka. En annan rätt presenterade Seneca som korvparad och bestod i korvar av alla möjliga sorter, invirade och grillade i fina remser med inlagd tång. Kryddningen varierade mellan varje korv, men var alltid stark så att gästerna tömde krusen i en rasande takt. En korv var också kryddad med silvermynt som kockerskan lovade skulle ge tur i ett helt år åt den som fann den. När korvarna var slut gjorde dock ingen anspråk på myntet, och det slogs fast att den nog skulle ge sig till känna om några dagar istället. Till korven serverades även alla då på svannäbb och örnklo som kokas mjuk och serverades välkryddad. Att svanarna även fått offra fötterna i brist på örn, det var det ju ingen som tänkte på just då. Nästa rätt var en anrättning Seneca kallade för kolgruvan. Det var ett berg av kol, kokt i olika sorters spad och arrangerade i geologiska lager. Precis som hon serverat den en gång för det kungliga geografiska sällskapet. Gruvan bestod av utsökta småkol, kokt i så rikt spad att de var kolsvarta. När gräv fram de här ådrorna i det ångande berget visade sig roa gästerna. Den sällsamma kryddningen kom de närvarande att betänka den tidigare så bekanta kokta kolens riktiga möjligheter. Och rövarkung krävde att den skulle serveras så framöver. Därpå följde stoppade svanar, så trinde att de sprack om de vidrördes allt för häftigt. Stoppningen i sig utgjordes av lärkor virade i kolblad och kokta med bitter is. Rövarkungen ville tranchera sitt exemplar vid bordet, och fågeln small som en bomb under sabelhugget till stort bifall. Sedan fick de bäversvans surpris med kryddade och panerade bäversvansar i omotståndliga rullar fyllda med utsökt och mört kött. Att slottets källarvalv nu var så gott som råttfritt efter denna rätts tillblivelse lät dock kokerskan förbli en hemlighet. Senare blev det småvaktel, dränkt i vinsås. Vacklarna, som i själva verket var gråsparvar, hade kokats mjuka så att köttet kunde dras av och ätas i en enda rörelse. I vanliga fall var bruket att de ätande bara dukar över huvudet när de åt för att undvika stänk och en ovärdig uppenbarelse. Det brydde sig dock inte piraterna om, och bristen på friska tänder bland sällskapet gjorde så att vinstänk och knotor flög vitt omkring till muntert bifall. Därpå serverades muränål stoppad med småfisk och grönsaker, panerade i bitterris och gormsalt. En gammal favorit i trakten, fast en ny variant. Det starka saltet stärkte härskapets stämband, så som stank frålor och glammade så att det dånade i salen. Krusen dunkade mot det kväkande och gnisslande långbordet. Sedan blev det fruktpajer, breda som vagnshjul och med ett porträtt av kung Borstgalt i deg på varje. De olika frukterna och bären tycktes nästan strida i munnen, så olika de var. Och ändå blev de omotståndliga tillsammans, sura och söta och bäska om vartannat,
pinfärska och inlagda och torkade. Pajerna fick förstärkning av olika sorters geléer, i vilken mer frukt låg inkapslad. Till detta serverades mjuka guldfruktskärnor. Dessa helgade kärnor skulle som seden krävde vandrat igenom en tempeltupps matsmältning. I brist på sådana hade dock svanarna än en gång fått stå till tjänst istället. Men det visste bara Zeniche. Konfektbrickan, som var förvånansvärt liten och enkel, anlände till festbordet. Men gästerna såg inte åt den. De såg inte åt någonting alls. Var och en av piraterna hade börjat gapskratta. Någon hade sagt ett skämt, och det fann det tydligen i övermåttan lustigt. Det dråpliga spektaklet piskade upp fler och högre skrattsalvor så snart än tidigare hade klingat ut. De började kippa efter andan och hålla sig på magen, men skratten bara fortsatte bullra. Zeniche log och steg undan. Inga gifter hade passerat borgens tröskel som kungen befallt. Men som varje kock vet så är ingredienserna av ringa betydelse jämfört med kombinationen. Alla varor var ofarliga, var för sig och i rimlig mängd, men förödande tillsammans. Över hela borgen hördes skrattsalver, rop och skrän. Saker föll omkull eller tappades i golvet. Aldrig har väl munterheten varit större eller högre i Borstrandig borg. Piraterna försökte resa sig, men de flesta rasade bara ner från stolen. De som lyckades mäktade bara med ett par steg innan de blev gammans rov och segnade ner. Kung Borstgall skrattade och kippade och hostade och rasade till sist omkull med tron och allt. Zeniche steg längre in bland skuggorna och väntade. Hon hade tänkt sig det här ögonblicket länge, länge där nere i källarhålan. Hon hade föreställt sig hur hon steg fram till en döende i praten och kallade honom en olidlig parvenö. Eller hur hon satte foten på honom och hånskrattade och tog ett stort bett ut svanlår. När stunden väl var kommen tyckte hon att det var roligare tanken än på riktigt och lät det vara. Hon ömkade sjörövarna när hon segnade ner, lite grann i alla fall. Och var glad för att narkotikaruset från alla kombinerade kryddor och örter gjorde att deras sista stund på jorden inte var den sämsta. Piratkaptenerna slutade så småningom fnittra och sprattla. Och en efter en föll de in i den långa tystnaden. Rövarkungen höll sig vid liv längst, eftersom han var så fet. Men till slut gav även han upp andan. En djup tystnad lägrade sig över borgen. Zeniche lösgjorde sig från skuggorna och gick för att hitta utgången. På vägen ut högg han tag i en musköt, utifall någon hade låtit bli att äta. Dock mötte hon ingen annan i gångarna än kallnande sjörövare på sina poster. Hon steg ut genom porten och höll upp handen för det starka månljuset. Hon drog in frihetens luft djupt i lungorna och hostade så ovant frisk den var. Stadsborna som hade vågat sig fram såg henne stå med musköten i hand och drog sig närmare. De hade nyss sett rövarna som plågat dem så länge segna ner och dö som en man. Och när hon såg kokerskan fri och i vapen kunde hon lägga ihop tu och tu. När de varsnade öborna höjde hon bössan och ropade att de var fria och de hurrade högt. De grep henne och bar henne på sina axlar runt i stan och hurrade och skrek. Andra öbor beväpnade sig från rövarnas förråd och bildade uppbåd för att köra ut de pirater som fortfarande fanns kvar. De piraterna hade dock också lagt ihop tu och tu och flytt iväg till havs. Gisslan befriades oskadda då Zeniche hade haft rätt när han antog att de skulle undantas gästabudet och att de fått vatten och bröd som vanligt. De var magra och medtagna efter fångenskapen, men de var mest rädda för kokerskan som slagit ihjäl dess många vakter. Zeniche bars till rådhuset och satt sig i arbete med att styra upp saker och ting nu när sjörövarna var borta, eftersom var dagens hjältinna. Det blev bråda dagar och hon fick lösa både en och det andra. Makt hade aldrig intresserat henne och hon fann den mycket riktig sakerna sötma nu när hon fått den i famnen. Några dagar senare var hon nog gladast av alla när en galär från rikets flotta anlände till ön för att återställa ordningen och avlösa henne. Ja, Zeniche blev förstås hedersborgare här i staden. Och så småningom var med och bildade Borstrands kulinariska akademi till matlagningskonstens väl och välväxt. Hon blev väl mest förlägen av hjältinnebehandlingen här i trakten. Men hon var nog glad att ha en trygg hemmahamn i sina många resor och äventyr. Vad hon gör nu för tiden
Ja, för flera år sedan så for du med på den stora expeditionen till Nebelén. Expeditionen slukades av dimman och har inte hört sig av sedan dess. Lever hon än så är hon väl fortfarande ute och gör gastronomiska upptäckter. Är hon död så dog hon förmodligen som hon ville leva, fri och ute på äventyr. Hon är ju alltid välkommen hem till Vårstrand, om så himlen vill. Jag vet allt det här. Ja, en del har jag fyllt ut med, men det mesta såg jag med egna ögon, det kan jag försäkra. Omöjligt, säger ni? Nå, där lyckom inte Zeneca hade utlovat kommer ju fram så småningom. Och det är ju sannolikt givit mig en rejäl skeppatur, som överlevde gästabudet, nätt och jämnt. Zeneca valde att inte avslöja mig. Hon var nog glad att hon hade någon som kunde berätta om en smakelösa middag en dag. Det var alltså berättelsen om gästabudet i Vårstrand. Det var så lagen kom tillbaka till öarna och Vårstrands stad blev fritt igen. Det är därför hon står staty här. Allt som behövdes var en kockerska som var ovanligt skarp i huvudet.